Man ska inte missa invigningen. Alltså vi har lyckats locka hit en Sverigepremiär med Kattis Ahlström och Niklas Källner. Deras talkshow som heter Let's Talk. Men vi har ju också en konsert på lördag kväll som man inte ska missa med Johan Airioki. Han är grymt bra. Kom och ha kul. Vi har förtäta Eivin i år. Allting äger rum på Folkets hus. Så kliver man in där så har man alltid något att välja på att göra under hela helgen som kommer.